Hej! Nu ska jag precis ut och köra veckans distanspass i kvällssolen. Helt magiskt ut idag verkligen. Och jag tänkte också passa på att påminna er om att anmäla er till Midnattsloppet. För nu är det faktiskt bara 3 månader kvar till start. Så jag hoppas att vi ses där.